Okej, pojkar. Vi har gjort en kläppat en egen liten tävling. Va? Ja. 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 Tack. Ja, det var. Jaha. Man skulle kunna säga att det här är en vår variant av Pictionary faktiskt. Jaha. Och om vi gör så här, någon som har en blekaste aning om vad det här ska vara? Ett frågetecken. Den andra delen. En runda. En rund cirkel. En, två, tre bröst. Nej. Ja. du surrar bara på ett sätt. Det är bara, nu måste ni sätta. Ska jag säga? Nu måste ni sätta. Men jag sa inte framskärm, råkar säga framskärm. Ja. Nu måste ni säga, vad kan det vara? Bowlingklot. Ja! Det är lite för lätt. Det här är... Oh, jävlar. Vad fan bajsar du från där? Var kommer den ifrån? Det kan man fråga sig. På den andra faktor. Bra. Fantastiskt. Men du såg ju helt normal ut. Vad tusan kom du därifrån? Jag var talang.